Det är den värsta skogsbranden i modern tid. Men hade den enorma förödelsen här i Västmanland kunnat hejdas? Kalla fakta har granskat den svenska brandkåren och framträder en ny, oroväckande bild. Det är i början av augusti i år. Släckningsarbetet i Västmanland är inne på sitt 7:e dygn. Tusentals hektar skog har brunnit ned och människor har fått fly i panik. Det är en tragedi, det känner vi alla med. Det är generationer som går till spillo här för de som råkar ut. Men det är dessutom en blandning. Skogsbranden har vid det här laget fått en enorm omfattning. Men alla stora bränder börjar som små. Larmet till den kommunala räddningstjänsten kom in torsdagen den 31 juli. Till brandplatsen skickades 2 brandstyrkor och en räddningsledare. Vi har egentligen bara den informationen vi får i personsökarna som talar om vart det ligger och en yta där att det ska vara brand som är 30 x 30 meter. Exakt samma dag som det började brinna i Västmanland startade också en annan skogsbrand utanför Ånge i Medelpad. Vi har ju kartor, vi tittar upp markförhållanden, hur är prognosen för dagen, en analys helt enkelt. Så då tar vi beslut att vi tar in helikopter på det här direkt. 2 skogsbränder började alltså samma dag, men de kommer att hanteras olika och få helt olika följder. Vi ska återkomma till de 2 skogsbränderna. Men först vill vi se hur räddningstjänsten fungerar. Brandkåren i Sverige är populär. Få yrkesgrupper har lika stort förtroende bland allmänheten som just brandförsvaret. Vi har ett högt förtroende som räddningstjänst och det är väl väldigt bra. Nackdelen med ett sånt starkt förtroende det är ju att det är få som ifrågasätter oss. Linus Eriksson är brandingenjör och jobbade 10 år inom räddningstjänsten. Varav 5 som brandbefäl här i Malmö. Jag kan bara jämföra det polisen eller sjukvården. Det är ju våra syskon i branschen. Hur ifrågasatt och mycket som skrivs om Lex Maria-anmälningar och om polisinsatser vid fotbollsmatcher eller vid kravaller eller andra särskilda händelser. Det är väldigt sällan man i Sverige ser motsvarande artiklar kopplat till räddningstjänstens agerande. Hur vi agerade, hur vi ledde, vilka beslut vi tog, vilken konsekvens det fick för de som var drabbade. Då. Hur funkar brandkåren i Sverige idag skulle du säga? Vi är jätteduktiga på vardagshändelser. Det som sker, trafikolyckor, lägenhetsbränder, det som sker med hög frekvens. Och det är det vi övar på också. Utmaningen ligger i de mer komplexa händelserna, det som händer väldigt sällan. Linus Eriksson ger många exempel på misslyckade stora släckningsinsatser. Bland annat ett där han själv var ansvarigt brandbefäl. Jag kommer aldrig glömma den morgonen när vi på gården här borta samlade alla 90 familjer som i bokstavligen hade blivit hemlösa. Och det var helt knäpptyst i lokalen. Någon snyftade, någon grät tyst. Och den känslan att träffa dem här och berätta att deras hem är förstört och det kommer ta lång tid innan de kommer tillbaka. Den kommer jag aldrig glömma. Det som började som en brand i en lägenhet slutade med en stor brand i ett helt huskomplex. Ja, det som hände egentligen var att det började brinna i den gaveln här ovanför en lägenhet. Då hade vi gott om resurser på plats, vi hade gott om befäl för att hantera händelsen. Det som hände då var att branden spred sig trots det. För lösningen vi valde, eller metoden vi valde, var en traditionell rökdykning. Vi skickade upp en rökdykargrupp på den icke brandutsatta sidan. Och det är rätt åtgärd om det brinner i en lägenhet. Men här ska vi stoppa en fullt utvecklad vindsbrand som kommer med 15 meter per sekund i ryggen så att säga och dra vidare. Och där skulle vi behövt en helt annan kombination av åtgärder med
övertryckssättning, med kylning av branden, med mottryck i de friska lokalerna. Och där gick vi bort oss. Och det tror jag hände på många insatser. På Myndigheten för samhällsskydd och beredskap följer man utvecklingen när det gäller bränder. Avdelningschefen Kjell Wahlbäck bekräftar bilden av att det görs allt för många dåliga släckningsinsatser i Sverige. Vi borde ha en utbildning av våra räddningsledare som är betydligt mer omfattande. Men räddningstjänster, de övar ju och så, är inte det tillräckligt då? Nej, då övar man. Utan det jag pratar om är att tillägna sig ny kunskap, ny metodik, ny teknik, ny taktik. Och det är klart att när jag säger detta så måste jag understryka att jag generaliserar väldigt mycket nu då. Därför att räddningstjänsterna i Sverige är väldigt, väldigt olika. Vi går tillbaka till sommarens 2 skogsbränder i Västmanland och i Medelpad för att se hur de hanterades. När Medelpads räddningstjänst nådde fram till skogsbranden utanför Ånge brann ett område ungefär lika stort som en fotbollsplan. Första åtgärden blev att sätta in en helikopter. Vi konstaterade ju rätt snabbt att vi måste ha en helikopter för att dämpa ner det hela. Så det rapporterade in då till inre befäl. Då har vi kontakt med en helikopterfirma där som gör ett superbra jobb, kommer ner. 1,5 timme senare har vi vatten på branden från den helikoptern. Den släckte ju inte branden, men den hindrade ju den snabba brandspridningen. Och det var ju det som var lyckat för den insatsen, att vi fick dit den så pass tidigt. Men Medelpads räddningstjänst ringde inte bara in en helikopter. De satte också snabbt in hemvärnet. Vi inser att det här är ingenting vi grejar på 10 man direkt. Och vi har ju ett längre samarbete med hemvärnet där, utbildat oss flera år tillsammans. Så att vi har väldigt bra erfarenhet från deras insatser där. Över till skogsbranden i Västmanland. När brandstyrkan nådde fram till platsen brann ett område stort som ungefär 4 fotbollsplaner. Här var det ännu varmare och torrare i skogen än i Medelpad och alltså ännu större risk för stor brandspridning. Ja, man lägger ut slang och fyller slangarna med vatten och sprutar vatten helt enkelt. Jag vet inte, alltså det är ju... Man försöker slå ner de lågorna som är för att spridningen inte ska gå så fort. Men när du var på platsen där i början, tog du beslut om att det skulle in någon privat helikopter? Nej, det gjorde jag inte. Utan som sagt, fokus var att få igång våra styrkor. Så att där och då så hade jag inte någon förmåga eller tanke att ringa efter helikoptrar. Det här är de helikoptrar vi har för brandbekämpning. I Västerås, bara några minuters flygtid bort från skogsbranden, finns en helikopterfirma med stor vana och kapacitet att släcka skogsbränder. Men hit ringde alltså inte räddningsledaren. Flygtiden till branden från vår bas var 7 minuter. Så att säga ett samtal i ordningställa helikoptern som var då, eller de 4 helikoptrar vi hade då på plats som var i beredskap. Säg att den första helikoptern hade kunnat vara där på mellan en kvart 20 minuter. Och vad hade det betytt för den här branden? Att förmodligen att den varit släckt alltså innan den kvällen så hade det varit släckt. Istället fick skogsbranden allt större spridning och elden spreds under eftermiddagen nordost mot Sala. Först klockan 9 på kvällen sattes en helikopter in från ett företag på Arlanda. Den hann då bara vattenbomba en timme innan det blev för mörkt. Vi hade ju kunnat ringt redan klockan 3 hade vi kunnat ringt efter helikoptern. Men först så ska man bilda sig en uppfattning om själva situationen. Och sen efter det då så ska man bilda sig en uppfattning om hur den här kommer till att utvecklas. Och efter det då så börjar man fundera över vilka resurser är det som krävs. Vi behöver tankbilar, vi behöver motsprutor, vi behöver slang. Helikoptern ligger liksom inte som prio 1. Räddningstjänsten i Västmanland kallade heller inte in hemvärnet som man gjorde i Medelpad. Trots att hemvärnet här själva hörde av sig och ville hjälpa till. Vi hade ingen möjlighet att
kunna säga ja till ett sådant erbjudande, för vi hade ingen möjlighet att leda den verksamheten. Vi hade fullt gå att leda våra egna. Har ni genomfört övningar tillsammans med hemvärnet förut när det gäller just skogsbrand? Nej, vi har inte haft någon övning med hemvärnet i något sammanhang vad jag vet. Vi lyssnar ju på radion hela tiden. Ja, jag trodde att allting skulle gå till helsike. Det var jag helt övertygad om. Hur nära var det ert hus? 1,5 meter. Det här huset till exempel, det är i och för sig ett fritidshus då, men de har fått vatten från oss så att jag delar på samma brunn. Det var ju någon som dog här, var det nära? Ja, det är bara en bit bort här. Den ena gick åt, den andra han brände sig fruktansvärt med lever. Du får gå härifrån nu. Gå ner där borta med polismannen. Man såg ju hur elden närmade sig liksom och började brinna mer och mer i den änden som låg närmast vårat hus. Så att man stod ju liksom och undrade hela tiden varför gör de ingenting. Brandskadorna i Sverige uppgår varje år till miljardbelopp. Men trots att liv och egendom står på spel räcker det med 6 veckors utbildning för att en brandman ska få bli räddningsledare. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap erbjuder fortbildningar för att höja kompetensen hos brandbefälen. Men kurserna är frivilliga och de senaste 3 åren har myndigheten fått ställa in 35 utbildningar eftersom det varit för få anmälda, visar Kalla faktas granskning. Det innebär ju att man inte har tillräcklig kompetens i regel då. Därför att de här kurserna erbjuder ju ett innehåll som man ofta inte själv kan erbjuda i ett eget arrangemang hemma i din egna räddningstjänst. Och det är klart att det här leder ju på sikt till att man får en lägre kompetens. En av de inställda kurserna heter Räddningsledning B. Under 9 veckor skulle räddningsledarna få fördjupade kunskaper i hur man leder arbetet vid mer komplexa bränder. Många som leder brandinsatser i Sverige saknar idag denna utbildning. Vi vaknade ju av granne som knackade på dörren samtidigt som en annan granne ringde på mobiltelefonen och skulle väcka oss och tala om att det brann. Vi måste ut snabbt som bara den. Vi träffar Maria och Lasse. Fram till i mars i år bodde de i ett radhus här i Trollhättan. Då stod jag och Thomas, en annan granne, stod och diskuterade så att nej, men det är ingen fara, det kommer aldrig att ta sig i vårt hus. Det fixar brandkåren. När brandkåren kom fram till radhusområdet i Trollhättan var det fullt utvecklad brand i ett av radhusen. Man öste på med vatten från släckbilen, men det tog snabbt slut. De började leta efter brandposterna, men hittade dem inte. I 5 minuter var de helt utan vatten och möjlighet att bekämpa lågorna enligt brandkårens egen rapport. Och sen så var slangarna för korta och ja, det var de missade helt enkelt. De var ute och cyklade hela vägen tror jag. De insåg inte riktigt vad de hade gett. Den här branden var för stor för dem för att de skulle kunna klara av det. Elden spred sig snabbt från det hus där branden startade, det man kallar startbrandcellen. Men varken skum eller vatten lades på Lasse och Marias radhuslänga 5 meter bort för att den skulle stå emot hettan. Man blir ju frustrerad att de inte gör någonting. För man såg ju hur elden närmade sig liksom och att det blev varmare och började brinna mer och mer i den änden som låg närmast vårat hus. Så att man stod ju liksom och undrade hela tiden varför gör de ingenting. Den som ledde styrkorna från start hade inte gått fördjupningsutbildningen Räddningsledning B. Först 25 minuter efter larmet tog ett befäl med mer utbildning över. Så någonstans där så tar ett beslut om att vi inte kommer att hinna avsätta tillräckligt med resurser utan vi får inrikta oss på att skydda de kringliggande fastigheterna. Men så, ni gjorde inte ens något försök att rädda det här huset?
Man kan ju alltid vända och vrida på allting, men under de yttre förutsättningar som var den natten, framförallt då den sena upptäckta branden, den kraftiga vinden, så anser jag fortfarande att vi har tagit rätt beslut och skyddat de intilliggande byggnaderna. Lasse och Marias hus totalförstördes i branden och de tvingas tillfälligt bo i en källarlokal. Lyckad insats kanske i deras ögon att de lyckades rädda andra byggnader runt omkring. Men man kunde ha räddat våran med enkelhet om man gjort rätt insats. Man tänker efter med brandposter och allting och vatten och slangar alltihopa så det är fruktansvärt dålig insats av brandförsvaret i Trollhättan tycker jag. Det är under all kritik alltså. Branden i Trollhättan utreds nu för att se om brandkåren gjort fel. Men händelsen i sig är inte unik. De senaste 3 åren har det skett över 1800 byggnadsbränder i Sverige där branden spritt sig från startbrandcellen trots att räddningstjänsten varit på plats. Det visar siffror som Kalla fakta tagit fram. 1800 tillfällen när räddningstjänsten är på plats. Det är bra att ni har tagit fram den siffran, för den är ju högintressant i detta då. Då är ju räddningstjänsten på plats. Sen sker en spridning utanför brandcellen. Och hur ser du på det? Att det är så? Nej, det är inte bra. Vi går tillbaka till sommarens 2 skogsbränder. Kan brist på utbildning ha haft betydelse? En utbildning, skogsbrand och samhällspåverkan, fick ställas in så sent som i våras på grund av för få anmälda. MSB har ju anordnat en kurs som heter skogsbrand, men det är ingenting som du hade gått? Nej. Det kom ju kursinbjudningar av både det ena och andra slaget med jämna och ojämna mellanrum till räddningstjänsten. Och sen så ska man ju då göra en bedömning om man tycker känns det här angeläget eller inte. Och med tanke på att vi inte tyckte att vi hade kunskapsluckor inom brandsläckningsområdet tidigare så fanns det ju kanske heller ingen anledning att åka på kursen då. Just när vi gick utbildning så kände jag att vad ska jag med det här att göra? Men nu känns det ganska bra att ha den här, för vi kan ändå tolka data på ett bra sätt liksom. På räddningstjänsten i Medelpad har brandbefälen utbildats i de senaste rönen från Kanada om hur man bekämpar stora skogsbränder. Om vi pratar brandrisk i skog så är det vad som kan brinna på marken. Och på marken så finns ju risskiktet, det är ett skikt, och sen har vi humusskiktet. Genom att studera vind, luftfuktighet och vattenhalt i marken kan räddningstjänsten få en prognos om hur snabbt en skogsbrand kommer att sprida sig. Man talar om ett så kallat Fire Weather Index, FWI. Vi bad Mats Bergmark att analysera brandriskdata för skogarna i Västmanland den 31 juli. Ja, dagen då branden började så hade man FFMC 90, det är relativt högt. DMC 69, det är ganska högt. DC, det är riktigt högt, 459. Och 34 i FWI. Och då är man uppe på extrema värden. Och det man ser på de här värdena det är att det här kommer att bli en djup brand. Det blir en svårsläckt brand. Den går långt ner i humusskiktena. Men det här ger skäl till att agera kraftfullt. Prata om det här med brandriskdata där. Hade ni koll då på hur prognosen såg ut? Nej, jag hade inte det. Hade någon inre befäl? Nej, det tror jag inte. Det får du fråga dem, men det är svårt att tro. Prata om de här FWI-index. Har ni jobbat någonting med det? Nej, icke så icke. För om man tittar på de data som fanns just den här dagen så är det väldigt höga värden. Ja, men ett högt värde måste ju liksom ställas i relation till att man förstår vad det innebär. Om det står 10,9 eller om det står 81 eller om det står 102. Om inte jag förstår vad den siffran innebär rent praktiskt så har den ju inget värde. Vad tänker du när du hör att man i en sån här situation saknar utbildning? Liksom? Att de själva känner att vi kan inte det här. Känner man inte till de nya metodiska rönen, känner man inte till de nya ledningshjälpmedlen för att kunna analysera, kartlägga, geografiskt betrakta, skapa lägesbilder och annat. Det är klart, känner man inte till det och vet inte om det, då ligger man illa till initialt.
I Medelpad hade brandbefälen fått utbildning om skogsbränder och satte tidigt in både helikopter och hemvärn. Branden släcktes snabbt och fick en omfattning på cirka 100 hektar. I Västmanland dröjde räddningstjänsten med kraftfulla släckningsåtgärder. Branden fick en spridning av historiska mått med 14 000 hektar ödelagd skog. 26 byggnader brann upp och en människa fick sätta livet till. När man ser förödelsen, när man hör människor prata, när man vet att folk har förlorat livet, när man vet att det ligger en person brännskadad kraftigt med veterligen, så tycker man att det här är ju fruktansvärt. Det här är ju förjävligt. En olycka är en olycka, men det fanns möjlighet att rädda situationen i god tid. All möjlighet i världen. Varför gör man inte det? Vi är jätteduktiga i Sverige på det som händer varje dag. Trafikolyckor, lägenhetsbränder, alltså den här vardagsolyckan. Men vår förmåga att hantera större händelser, den tror jag skiftar, och vi satsar väldigt lite på att utveckla den förmågan. Vi kan ju inte vara kungar på alla områden, det funkar inte så. Man måste vara bred och kanske inte alla stycken alldeles djup. Diskutera gärna programmet med vår reporter på Facebook och på Twitter. Och mer om vår granskning av räddningstjänsten, det kan ni hitta på tv4.se/Kalla fakta. I nästa vecka beger vi oss ner i internets mest dolda delar. På det så kallade Darknet frodas grov brottslighet helt utom kontroll. Och man kan beställa nästan vad som helst.